När jag vaknade dagen efter så trodde jag att allting var lugnt. Så sa min mamma så här. Bra matcher. Jag tror inte den där skiten är bra. Alltså. Nej, man är bra inte klass. En lätt drog. Alltså det är en lätt drog, men i fel mängder så blir det ingenting bra. Ja, Jag tror jag ska ta det lite efter maten nu. Ja. Vem dricker varje, om du dricker varje dag kommer du säkert bli